rehab processen mentalt. Det var typ som att det var en del i livet som blev skjuten. Förstår du? För vi levde ju destruktiva. Jag kommer ihåg att jag ställde mig upp. Jag försökte springa därifrån, men jag föll ihop. Frås nu i förorterna. Det är typ inbördeskrig i förorterna. Hur fan ska det bli om 10 år när de går? Förut så fanns det kanske en som var herre på teppen i ett bar som hämtade in narkotika. Men vad sa farsan när du satt inne? Ingenting. Förstår, jag träffade han inte. Han hörde inte av sig ingenting. Han sa så här, jag har inte uppfostrat en son för han ska sitta inne. Är du med? Och jag fick inga brev för honom. Jag gick och tänkte varje gång jag skulle få bro, jag bara hoppas han skickar ett brev. Sen när jag kom ut och så typ efter några år, jag bara, farsan, varför typ du skrev aldrig en brev? Han bara, jag kan varken läsa eller skriva. Förstår du? Men första gången jag träffade honom var på en permission. Jag kommer ihåg att jag skulle ha permission. Jag tänkte, jag vill inte åka hem. Fan, då ska jag träffa farsan. Jag vet inte, fejsa han. Jag hade plitarna med mig också. Första gången jag tänkte, han ska ge mig en lavett framför dem. Jag är över 30 år, han ska ge mig en smäll framför dem. De kommer säga, vad är detta? Så jag försökte hitta andra vägar. Vi skulle hitta på andra saker. De bara, nej, men den här är dina papper. Du ska gå och åka hem. Förstår du? Och... Hur påverkat är det när du satt inne? Blev du påverkad? Alltså att du blev motiverad att göra bra grejer? Eller blev du stressad? Varför farsan inte hörde av sig? Nej, det är klart det motiverar mig att här vill jag inte hamna igen, förstår du? Over, nu ska jag... Det finns så mycket vackert att hämta här ute, så att det var rätt så lätt att välja vad du ville göra i livet. Och på tal om livet, det finns en citat du har sagt förut, att jag var så trött på att bära vännernas kistor. Kan du utveckla den citaten för oss? Jo, men så var det alltså att innan jag var 30, man började gifta sig och så man skulle gå på bröllop, förstår du? Jag gick mer på begravningar än bröllop. Och då var jag farväl av den kistan, bye-bye av den familjen, av den. Så att jag gick på mer begravningar än jag gick på bröllop. Och då är det något som är fel och galet. Och det var därifrån det citatet kom, att jag var trött på den skiten. Nästan alla mina barndomsvänner, men de finns ju inte, förstår du? Många som man har delat minne med och gjort saker med, och så typ att fan, där borta det var jag var med han. Vad är han nu idag? Hur har det här påverkat dig idag? Klart det sitter sina ärr, och då, när man väljer det ska också alla så här unga grabbar, framförallt som även tjej också, men det är väl grabbar som är mest ute, så att när man väljer den här destruktiva livet, man vet ju inte vad som ska komma längre fram. Alla grejer jag gjort, allting som man varit med om, alla man har förlorat, det kommer ju nu idag, förstår du? Samvetet in i kapplet, tidigt in i kapplet, den äter upp det inombords, förstår du, när det ligger där själv. Klart man ligger och funderar på, utan jag har varit en del av att min vän inte lever idag på grund av att han har missbrukat eller han har tagit sitt liv eller att han har blivit mördad eller vad det nu är. Förstår du? Det är klart att det påverkar. Och det är det jag menar ibland när man själv och tankarna kommer så är det jobbigt. Men det tänkte man inte på när man satte igång ruschen. Man var ung och trodde att det är ju skoj och hit och dit, men det kommer ikapp dig förr eller senare, och speciellt när du får barn själv. Hur är det idag när du har fått barn? Tar du det lugnt då? Eller hur är det nu? Lugnt på vilket sätt? Familjefar? Ja, nej, det tror jag fan. Det är ett... Jo fan. Det går inte att säga fan idag kontra för hur det var för 10 år sedan. Förstår du? Det är inga mer ryscher idag alltså? Nej, absolut inte. Inte på det sättet. Partille. Skulle du kunna berätta vad som hände under den händelsen? Japp, fan hände. Det är lite suddigt fortfarande. Men så här, jag skulle träffa en där nere. Och han sitter där jag sitter i bilen. Och jag sitter där du sitter. Förstår du? Så att han kommer in med puffra och ja. Och tänker vad fan är detta? Så jag öppnar dörren för att gå ut och dra ut han. Sen jag öppnar bilen och kliver ut med vänster fot, så är det typ som att någon pushkickar ut mig från bilen.
Är du med? Och en jävla hård pushkick tänkte jag i soffan. Så försökte jag resa mig och sen då kom den här chock och adrenalinet och jag såg blod och allt detta. Och sen var det en smäll man hörde också. Så då fattade jag att jag blev skjuten. När du blev skjuten, det blev i ryggen va? Vad var din första tanke? Du sa att du hade mycket adrenalin. Hade du andra tankar? Just där och då, jag kommer ihåg att jag ställde mig upp. Jag försökte springa därifrån men jag föll ihop. Förstår du? Jag föll ihop. Det var adrenalinet som reste mig, men det fanns ingenting att sticka, förstår du? Mm. Jag kom ihåg på sjukhuset, mina knän var stora som bollar och man, ingen kunde fatta varför knäna blev så stora. Så fann du, vi var ju utanför köpcentrum där, så det fanns någon kamera och den visade typ när jag flyger ut från bilen och reser mig, så slår knäna i backen av den här adrenalinet och då fattar man varför knäna hade svällat upp. Sen när jag ligger där och blöder och man tänker att typ that's it, it's over. Då vet jag att det var en kvinna som kom där och typ hjälpte mig och pratade och pushade faktiskt mig och som gav mig den lilla sista energin och kraften för att jag själv skulle orka till ambulansen kom och sådana saker. Men från läkarna, det är alltid det här med, ja, men hade skottet träffat här, hade knän träffat här någon centimeter här, kanske du blev förlamad. Så här var grejen att jag kommer ihåg också typ att när jag kom in där, det var hur mycket personal som helst framför, vi hade fått massa medicin och morfin och skit där, så att man var helt bäng och mot smärtan och allt detta, och du vet, först var ju typ så här, kommer jag överleva? Det var ingen som kunde svara på det. Var det nästan, kommer jag gå? Är jag förlamad? Förstår du? Ingen kunde svara på de här frågorna. Det var ju när det är okej, nu jag kommer överleva. Men kommer jag kunna gå? Eller är jag förlamad? Fan, vad händer? Ingen kunde svara på det. Och det tog ju lika mycket, förstår du? Och de här svaren ville inte ge för att man kämpade fortfarande för sitt liv. Mm. Men om det var grönt så kämpade man fortfarande för sitt liv. Det kunde vända åt andra hållet rätt så fort också. Mm. Så att, hade du några andra tankar när du låg där? Vet du, grejen var så här också, typ att jag kommer ihåg så här, av lilla har fått återberättat från mig. Mm. Vet, det var värsta pådraget utanför kontroller och allting med polisen. Tidigt avspärrat att de vägde. Alltså alla som kom in skulle få visa legitimation och sådana saker. Sen när jag hade vaknat upp efter någon vecka så här, så kom de in och de berättade att man fan att ta legitimation och sådana saker. Och typ att, det var inte typ att hur gick det? Krya på det så här. Det var nästan typ att jag fick aldrig rehab-processen mentalt. Det var typ som att det var en del i livet att bli skjuten, förstår du? För vi levde ju destruktiva kriminellt, så det var en del i spelet regler. Det var typ, ah, men det är lugnt, jag ligger här och så, förstår du? Så att jag fick aldrig slicka de såren riktigt. Det fick jag göra mycket, mycket. Jag sa, man, jag var nära att bli döda, förstår du? Den tanken slog mig aldrig där. Det var bara, ah, bli skjuten här, vad kändes det hit och dit, vem var det hit? Det var med de här frågorna. Vad är fan, du överlevde, fan. Var rädd om det, fan. Nu när du hittar de här svaren, eller liksom, du sa att du kom på nu att du var nära på att bli dödad. Mm. Känner att du är mycket försiktigare idag än vad du var innan? Ja, fan. Ja. Det finns en helt annan uppmärksamhet, vaksamhet. Oavsett om du inte har med det här att göra nu, då du är lite så här när du går själv. Förstår du? Vissa smällar du hör, du reagerar, vad fan var det? Någon som kommer snabbt bakifrån så här, du är fan. Det är inte så, förstår du? Men hur är det för dig med sömn och sånt? Påverkar din sömn av sånt här? I perioder generellt sett är det bra. Mm. Men det är klart att det finns kvällar där du ligger och tänker och grubblar över den situationen, men över 100 andra saker också som har varit med i livet. Men han lever inte idag, han är inte där idag, det händer där. Som är så att tiden hinner ikapp dig och din samvete, men när du ligger där, då är det svårt att sova. Men till de här unga som håller på med kriminalitet idag, vad skulle du vilja säga till dem? Finish. Sluta. Mm. I tid. Det finns inget guld och gröna skogar på andra sidan. Det kommer inte göra det. Och nu har du gått ner ännu djupare, ännu och lägre ålder, det här med döda varandra och hit och dit. Förut de sa att det fanns en att är du kriminell, antingen du hamnar på lång volta innan du är 30 eller annars du är död. Förstår du? Nu måste den alltså sänkas rejält. Det finns ingen vinnare i detta. Det finns bara massa förlorare och massa oskyldiga familjer som kommer en gråta massa. Men det är så svårt för att deras tankesätt är en helt annan än vad min är. Och min tankesätt var deras tankesätt när de var där. Mm. Men
någonstans hade någon kunnat se mig få sitta att lyssna, när du är 30 plus så kommer du på dåligt, även hur mycket pengar du har, du kommer vara psykiskt dåligt, du kommer det här, depression, lalalala. Det tänker man ju inte på. Man ser ju bara att cashen kommer in och du vet. Och nu är det inne på de här ungdomarna här i Sverige. Alltså, du har ju rätt att det har trappats ner mycket. Vad tror du är nyckeln till att det har gått upp så mycket? Att skjutningarna och det som har eskalerat. Det är klart att det här med sociala medier har gjort sitt, förstår du? Man ser ju det som händer på nätet, det är flash, det är båtar, det är klockor, det är haltband och det är rapstjärnor och allt detta. Och någonting, det blir ju nästan en influencer hit också, förstår du? Det som händer där borta, det kommer till Sverige, det är en tidsfråga. Så att jag tror det gör rätt så mycket. Sen, så att telefoner och allt detta förut. Förut så fanns det kanske en som var herre på teppen i Göteborg som hämtade in narkotika, vapen eller vad. Nu har ju alla sin egen kontakt genom telefoner och reser, det är enklare att ta sig och hitta dit, så att då blir det att det drar sig ner mot åldern. På tal om de här skjutningar och sånt som har eskalerat mycket i Sverige. Alltså, känner du någon hopp inför framtiden när du ser på de här skjutningarna och det som håller på att hända? Allt tyder på att det blir värre och värre och värre. Det är det som är det hemska. Jag önskar att jag kunde säga att jo, men det finns hopp. Så jag ligger faktiskt och så här, tänker ibland, fan, mina barn ska växa upp. Det är katastrof nu i förorterna. Det är typ inbördeskrig i förorterna. Hur fan ska det bli om 10 år när de går i högstadiet mot gymnasiet? Så att hopp finns det alltid, men den är procentuellt så är den låg. Men jag menar, du sa också att nu när du har fått barn och sånt, känner du en oro? För jag menar, det är oskyldiga som går bort, unga, barn och sånt. Hur stor oro känner du? Nu är mina barn så pass små fortfarande, så att de hänger ju kanske inte på hållplatser och köpcentrum när de går och handlar och så. Man går ju alltid med och sånt, så att, men jag säger det att alltså, det är ingenting som tyder på att det håller på att bli bättre med de här skjutningarna. Det blir mer och mer. Och, mer vapen, mer narkotika. Och nu den här pandemin kommit. Folk varslar människor kors och tvärs. Så hur kommer det se ut framtiden? Ännu mindre jobb. Ska de som har kanske tagit ett steg mot att få jobb och byta sitt liv, få sparken? Vad ska de göra? De går lätt tillbaka till det gamla igen. Så att jag säger att det är klart, hopp ska det alltid finnas. Och hopp tror jag det finns. Men jag tror att den är närmaste tiden så ser det inte lovande ut. Jag hoppas jag har fel, men jag tror att det är så. Men du själv som har levt det här livet, alltså, känner inte du att du kan bidra till något positivt med unga? Jo, jag hoppas det. Och mitt sätt är övertala, nej, men motivera, ja, förstår du? Övertala, då blir det nästan som att du gör det för mig, men motivera, fan, att du kan så mycket mer än göra det här, förstår du? Det är det jag tror det handlar om. Men känner du att du kan alltså nå fram till de här ungdomarna och motivera dem på det sättet du själv vill? Någon når mig alltid till, förstår du? Men återigen, räddar man en så är det ju guld värt. Det är klart man når alltid ut till någon, va? Men jag pratar med mycket människor, jag pratar med mycket vänner som har någon syskon eller kusin eller någonting, va? Så att jag försöker bidra på sitt sätt. Skulle du kunna säga rakt av att du har räddat någon från det kriminella livet som du är stolt över idag, eller motiverat som du själv är inne på? Jo, men det tror jag. Det tror jag. Det är väl rätt sagt, utan att säga specifikt att han kunde välja den vägen. Jag tog han därifrån. Men små ändringar, är du med? Små ändringar har gjort sitt typ att till en positivare och gladare människa. Tror jag har gjort. Och, sen sitta här och slå sig för axeln. Jo, men jag räddade hans liv. Han räddade sig själv, förstår du? Däremot att man har varit med och vinklat mot
bättre former, ja, självklart. Mm. Och har ju påverkat sånt här dig när du lyckas? Jo, det blir jag glad som fan. Innan jag drar till sms att jag fick ett jobb här på Volvo heltid. Fan, det, då blir man glad, förstår du? Kan hjälpa mig fixa jobb och jag kan dra i de kontakterna jag har. Känner man någon där, tar den här killen, han... Generellt sett också, alltså att förklarar man det för en sån här arbetsgivare, typ han har haft lite stökigt och sådana saker, då kan man motivera en sån också, så tycker de också oftast det är kul, förstår du? Att de kan hjälpa någon, att du har chansen att ändra på en människa mot ett bättre i sitt liv, se till att ge han ett jobb här nu, förstår du? Annars, jag vill inte komma till dig och säga att ej, det var han jag erbjöd jobb till nu, han är, sitter 10 år i fängelse eller att han är klippt. På tal om andra chans, känner du att du har fått en andra chans i livet? Både ja och nej. Både ja och nej, förstår du? Det är klart att jag har 1000 andra frågor att svara på än en vanlig människa. Om jag söker, och kanske med rätt också, men fortfarande finns hela tiden den här pessimisten, det är distans, vågar inte. Så att både jag och nej. Så att. Hur påverkar det dig återigen? Nej, ibland kan man bli så här, bli arg och ledsen, typ att fan att, men då är det rätt så, han eller hon känner inte mig. Den har oftast hört andra hans uppgifter. Fått läsa min dom. Och då ber de att de tar avstånd istället. Kanske varit nyfikna på, men gärna velat sätta mig på en kaffe med honom. Och göra min egen bedömning. Så väljer man istället att direkt ta avstånd. Den, när du anländer till en klubb, alltså media fokuserar oftast bara på de här dåliga grejer. Hur påverkar det dig när du kommer och media bara fokuserar på de här grejerna som är dåliga? Jag kommer också att första så här presskonferensen när jag typ skrev på för Norrby. Satt vi där. Sätter uppe på stolen. En, två frågor. Frågan sportchefen, frågar mig. Inga märkvärdigt. Okej. Okay. Tack. Individuella frågor. Och då. Bam, bam, bam. Okej. Okay. Det var intressant. Frågade om lite fotboll. Dagen efter öppnar tidningarna. Det är helsidor efter helsidor, första sidor. Bara med det negativ. Elittränare skjuten, elittränare fängelse, elittränare där, förstår du? Och någonstans längst ner har de skrivit att han vill spela en offensiv fotboll. Någonstans så är man ju förberedd på det. Det är klart att de vill ju skriva sina grejer och få sina likes och klicks, att det är klart att jag var där, men jag var inte förberedd på att det skulle bli så mycket som det blev, förstår du? Så att alla som ville göra intervjuer till slut var typ att kan du berätta om det där? Men fan, kom igen, det har jag ju redan sagt. Kan du berätta någonting du inte har sagt? Nej, men kom igen fan, berätta, fråga vad som händer inför matchen, fan, berätta lite, hur du gått vidare, hur mår du eller någonting? Det är inte intressant, så att därför har jag också varit en av sådana saker att jag har inte velat vara med om här tidningar och poddar och grejer när folk har ringt, så att jag har försökt hålla mig borta. Men när du pratar om de här sakerna idag, alltså, vad finner du inombords? Du vet att grejen, jag pratar inte så mycket om de här sakerna idag. Någonstans är det rejält för mig själv också, förstår du? Att prata om dem eller att inte prata om dem? Nej, att prata om dem. Okej. Ja, det är... Jag pratar om de här, då är det inte rehab hela tiden, men ibland så här nu när vi sitter och pratar så blir det någonstans, du får tänka tillbaka och flashbacka och rehaba och prata ut och det är skönt. Jag började föreläsa lite så här, men jag kände typ att det blev jobbigt, okay. Så jag slutade med det direkt. Varför blev det jobbigt? Ja, det blev jobbigt, jag vet inte. Det blev för mycket känslor som kom upp på ytan och så, förstår du? Jag var inte redo fortfarande. Jag kunde inte ge de här någonting, det är mer jobbigt för mig själv. Var det länge sedan? Det var länge sedan, när jag kom ut där 2013 där. Okay. 2014 jag gick ut och typ började lite smått så här. Och det blev bra respons. Det blev bra respons. Förstår man, ser ju när publiken, wow, du är med de här ungarna. Förstår du?
som en lärare sa, den här klassen har inte jag haft dem i typ 3 år, de har aldrig suttit stilla, nu så här tysta och sitta stilla, det, och då, ja, men jag vet inte, det blev jobbigt för mig själv så att jag la ner det direkt. Mm. Men det är kanske någonting man får göra när man känner sig redo för det igen. Mm. När du blickar tillbaka av allt du har varit med om, kommer du liksom kunna gå vidare någonsin från det, från ditt tidiga liv och det du håller på att bygga upp nu? Jag har ju gått vidare allting, men det kommer alltid finnas med. Mm. Det kommer alltid finnas en liten R, förstår du? Allting läggs med R-en består. Så R-en kan du kolla på och du kommer tillbaks. Så att, mot den jag sa, typ att du kan, när du börjar den banan tidigt så tänker du inte på vad som kommer. Men alla de här konsekvenserna kommer tillbaks efteråt och tar dig i dina tankar. Är du med? Mm. Mm. Så att det tror jag kommer finnas med hela livet, och då man lär sig bara att leva med det på något sätt. Och samtidigt man ser glädjen och energin i sina barn, så är det rätt så enkelt att stiga upp och gå vidare. Mm. Mm. Jag har en son hemma, han är elkaos. Alltså. Som min mamma säger, han är precis som när du var liten. Vilka har aldrig gett hoppet om dig när du har varit med som värst? Det finns en som heter faktiskt Masse. När jag satt inne faktiskt, när jag ringde hem till min familj, så var han där. Och det är en barndomsvän. Och som sa typ, han var typ sån här, du skiter det som har hänt, lär dig. Jag har jobb till dig när du kommer ut, förstår du? Det finns en fotbollsklubb, du ska träna där och du ska gå och göra det du är bra på, förstår du? Lämna. Så det är en människa som har gjort mycket för många människor här ute, förstår du? Hjälpt många. Som har haft det tufft och ta sig de här utmaningarna, alla som har det lite stökigt likt jag. Han kunde ju sagt fuck you, skit i det, och jag kanske inte hade fotboll, men han var en som drog in mig tillbaka till fotbollen faktiskt. Då fick jag börja träna ungarna igen och sådana saker när ingen annan ville ha att göra, förstår du? Men när du kom ut från fängelse, var det fotbollen som räddade dig så att du inte gjorde en återfall? Jag tror, ja, men jag hade bestämt mig rätt så mycket, men jag kunde inte så mycket annat, förstår du? Jag hade inte klarat att stå där på bandet i lika eller vad det nu är, men jag hade inte klarat av det, förstår du? Jag var för skadad i mig själv för att kunna göra en sån sak, förstår du? Det enda jag kunde var att stå på fotbollsplan, och det för mig var, det var en vacker tid att stå på fotboll, och det är en vacker tid för mig att stå och köra sin grej där med killarna på fotbollsplan. Mm. Så det är mycket möjligt att det kan ha blivit en återfall om inte jag hade haft fotboll. Mm. Mm. Även om jag säger jag var klar med den biten, så jag såg ju fram emot fotbollsträningarna dagen efter. Träffa grabbarna igen. Träningar, planera träningar. Hur tycker du man ska hjälpa andra som hamnar i din situation? När de kommer ut, hjälper dem med jobbet eller så? Hur tycker du man ska hjälpa dem? Eller den är jätteviktig. Du ska veta typ att fan, när du kommer ut, och det finns ju folk som varken har lägenhet, jobb eller någonting. Mm. Men det finns ett gäng grabbar som står och väntar på dig. Ska jag ta den här uppförsbacken? För jag måste gå till arbetsförmedlingen, jag måste gå i lite lägenhet. Jag vet inte om jag ska sova någonstans. Kanske slut. Eller ska gå där grabbarna står och kan sova hos honom. Jag får en lur direkt, jag kan börja jobba inom 24 timmar så jag har pengar i fickan. Mm. Men när ska den långa vägen gå till socialen och allt detta? Det kommer ta sin tid. Vilken väg väljer man? Den enkla. Den är enkla. Den är väldigt lätt att välja. Mm. Och väldigt förståelig. För att där nu jag får plötsligt tak över huvudet. Jag har pengar i fickan. Och förstår jag kan köpa kläder. Men den långa vägen. Det krävs extremt mycket för att du ska ta den. Mm. Mm. För att när du åker in så sopar de oftast undan bena. Allt under dina ben. Mm. Ta lägenhet ifrån dig. Jobb, bil. Allt. Och vilken brygga tycker du man ska bygga däremellan? Att när du är på väg, se till att slussa människan för rätt förutsättningar för att få en normal liv om han vill. Inte bara slänga ut han och tro att nu får han klara sig själv. Mm. Kolla, vad behöver han på problemet? Jobb, okej, fine. Se till så att vi har samarbete med det här. Du får ett jobb där, lägenhet där, bam. Det ska ju människan vilja också, givetvis. Självklart. Ska han vilja också, givetvis. Mm. Ska en människa vilja ändra sitt liv så ska det vara enkelt att kunna göra det. Mm. Det ska inte vara svårt. Du ska inte ha, för att sådana här människor oftast
har aldrig gått till arbetsförmedlingen, vet inte hur det är att vänta på sin tur och förstå det här med tålamod och allt det, för de har alltid fått det som de har velat ha. Mm. Och det är en aspekt som jag tror många glömmer också, att man vet inte hur systemet funkar och man behöver hjälp med det. Fixa en bankomatkort, gå till banken. Mm. Saker som är självklara är inte alltid självklara för vissa. En del frågor jag hade, alltså i fängelse, vad ledde du dig som var så viktigt som du kommer ta med dig resten av ditt liv? Där inne menar du, eller? Mm. Rutinerna var ju bra. Mm. Man fick jävla rutiner med sova och allt detta och så, så att mestadels på fängelse är skit. Finns inga bra, men finns alltid någon enstaka som är bra och hamnat där. Mm. Men vad fan lärde man sig egentligen? En massa dumheter. Nej, men det är väl mer att du dina tankar när du blir inlåst, att du lär dig handskas med dig själv. Mm. Mm. Det tror jag är egentligen det värsta, att du hade verkligen tid för dig själv. Förstår du dina tankar? För att allting stod ju still hela tiden. Kvart i åtta när du låg, kvart i sju när du blev inlåst, till dagen efter så var det du och dina tankar i det rummet. Då hann du planera och tänka väldigt, väldigt, väldigt mycket. Mm. Och då kom ju ångest, depression och allt. Jag tror att man lärde sig rätt så mycket hantera dem här. En annan tragisk story som också tänkt jättemycket på var typ att när jag satt i häktet, när restriktionerna släpptes, så fick man samsitta. Samsitta var betyder att man fick gå och sitta med någon annan istället. Så jag och en holländare pratade ofta. Jag hade flyttats till Karlstad. Jag och en holländare satt och spelade schack när vi hade rast. Och så frågar man typ, vem vill du sitta med? Ja, ska vi sitta ihop nästa rast? Okej, vi sitter. Okej, jag ska inte holländare. Mm. Så kommer de knacka på min dörr. Okej, du ska till holländarna. Bam, vi går. Så det är jag och två plitar då som går. Så hon, tjejen, öppnar dörren och går in och skriker. Och trycker på larmet. Och jag typ, vad fan, vad händer? Vet, jag kollar in och ser han ligger där. Vet, fan, han dödat sig själv. Han tagit självmord. Och jag bara ser vakt efter vakt komma springande i korridorerna. Vet, slänger sig över mig och tror att jag har gjort någonting. Vet, jag ligger där, fit och dit. Och bojar mig direkt in i sol. Jag bara, fuck, vad fan händer liksom, du vet, förstår du? Jag är där någon timme, två timmar, tiden går, jag vet inte hur länge där, de släpper mig dripp ut och dit. Då har han dött, han har fått hjärtinfarkt. Oh. Och det här var första gången så här, vet jag, blev rädd, jag bara, shit, vad fan, varför? Man fick reda på mer än så. Mm. Och han har ju tänkt mycket på, typ, han berättade om så här, han hade familjehållande och sådana saker. Och tänkte mycket på det, typ, hur fan, tänkte när de fick besked, de fick det, förstår du? Han satt i rummet, dog där helt ensam. Bara så. Hade du kontaktat hans familj efter det här? Nej, jag hann inte lära känna han så pass att sätta reda på vem. Och jag försökte ju där också, typ, vad hette han, någonting, skriva typ att jag satt med eran pappa eller man. Förstår du, jag vet att han hade en, tror två ungar, men jag glömde till, så jag tror han hade två ungar och fru och så. Förstår du, för jag såg bild där i rummet. Men jag fick ingen adress, ingenting, och det är så här kunde jag grämma mig över. Mm. Men när sånt här hände, vad uppskattar du mer med livet då? Nej, alltså det där, du är först en rädd bara. Först bara, vad fan händer? Kan man få sig? Jag tänkte högt, fan, kan det bli så här? Han har ju säkert något fel på hjärtat. Det var därför man fick ingen hjälp och så. Men det är klart man uppskattar på något sätt. Titta hur fort det kan gå. Mm. Hur fort det kan gå. Men sen när du har varit ute och folk hade ju försvunnit ändå, så att man var ju van lite. Men jag tänkte, här inne, ska det hända här också? Det är en sån här stark. Jag undrar hur familjen fick reda på det. Hur fick de mottagandet? Hur har de gått vidare, förstår du? Nu när vi ändå pratar om fängelse, alltså, vad saknade du i ditt liv som kunde få dig att välja en annan väg, så att du inte skulle hamna just i den här situationen? Okay, men just att fotbollen kanske tog tag, hårdare tag i mig. Det önskar jag ibland, att de tog tag i mig hårdare och hjälpte mig mer. Skulle du beskriva dig själv som en ambitiös människa? Då när jag var ung? Ja, det var absolut. Mm. Jag älskade att träna. Mm. Och idag? Idag älskar jag att träna. Jo, när jag gillar fortfarande att träna och sånt. Att väldigt extremt så här. Men hur ser dina framtida planer nu med fotbollen och livet? Ja,
Jag hoppas väl snart vara tillbaka i någon fotbollsroll igen. Få jobba med fotboll. Så jag tycker det är det roligaste. Bland det roligaste som finns. Och det jag kan mest och bäst. Så att så får man ta det därifrån. Som sagt. Familjer får tre ungar. Får man försöka vara en bra pappa. Också vägleda dem. På ett bra sätt i livet. Försöka vara närvarande i deras uppväxt. Är det en kamp du ser fram emot? Ja, det är det. Klart man, jag har ju sagt så här till min dotter, som min dotter är 7 år. Typ att jag bryr mig inte vad du gör, men idrott ska du göra. Förstår du? Sen vilken idrott testa på. Hon testat karate, tennis, fotboll, dans. Okej, bestäm något. Men idrott ska du göra. Och så kommer det vara för mina söner också. Och sen ser man fram emot att gå och hjälpa dem och stötta dem. Och så. Kommer du vara närvarande föräldrar vid matcherna och stötta på? Eller kommer du hålla dig i bakgrunden? Nej, jag tror att jag kommer vara mer passiv faktiskt. Jag vill inte vara, jag ser alltså, det är skrämmande det man ser med föräldrar. Det är sjukt. Alltså. Det är som alla i min generation. Nu som har blivit, de som är några år äldre än mig som har barn och så, de är helt hysteriska föräldrar i generellt sett deras söner som spelar fotboll. Förstår du? Helt, helt hysteriska. Och jag tror inte det är någon bra miljö för pojken, så att så vill jag absolut inte vara. Och så vill jag inte att någon annan ska uppleva mig heller. Jag förstår. För det är barn bara, fortfarande. Förstår du? Ja, vi tackar för det här avsnittet. Tack för att du gästade. Tack själv. Tack. Det var premiären. Ja.